det som hände precis hade inte hänt om jag och Lars hade haft en bild av hur den här föreläsningen skulle vara. Eller workshopen. Tänk om hela ditt liv vill vara så överraskande som precis det som hände var. Tänk om hela ditt liv vill frigöra dig precis på samma sätt som vi precis upplevde en frigörelseprocess. Men vi är så fast beslutna av att ha allting på plats. Vi är så fast beslutna av att jag vet vart jag ska, jag vet vart jag vill, jag vet bla bla bla, jag vet vad jag vet och jag vet att jag vet det. Då kan inte sådana inslag som precis hände hända. För vi är inte villiga att öppna upp oss för en möjlighet att okej, det är en energi som känner att jag ska vara här borta, då går jag dit. Jag har ingen aning om vad som kommer hända, men jag går dit då. Om jag och Lars hade haft en plan för hur workshopen skulle vara, skulle det som hände inte hänt. Det gäller ert liv också. För annars blir det väl så att vi tar med det gamla identiteten och alla andra referensramar och erfarenheter. Tar vi med i framtiden. För att vi är helt fulla med, vår kopp är full liksom, med allt det här. Men det vi har gjort är att vi har skapat ett val. Genom att vara i valet så är vi i flödet i nuet. Så det kan vi skapa något helt annat. Om man vill.